Så Jussi, mindre än en vecka kvar till premiären hemma mot Vita Hästen. Din första seriematch med AIK då, som är huvudansvarig för herrlaget. Hur känns det i både kropp och själ? Ja, det känns bra. Det är riktigt kul att det närmar sig och börjar på riktigt på onsdag. Så att, det känns riktigt bra. Vi kan väl gå kort först prata lite om din bakgrund. Och du inledde din karriär, har jag läst, som tonåring redan. Jo, det stämmer. Jag slutade spela hockey själv väldigt tidigt efter en liten skada och jag orkade inte rehabba mig tillbaka som spelare, men jag stannade på hallen och började direkt som tränare och jag är fortfarande på den vägen. Varför valde du att hoppa på tränarspåret så direkt efter? Ja, jag är uppväxt i ishallen. Min farsa var tränare i min hemstad när jag var liten och jag var där alla kvällar och följde träningar och ritade övningarna. Jag var 3-4-åring hemma med farsan, så att jag är uppväxt i ishallen, så det var ganska naturligt att han stannade i den miljön även om jag inte spelade ännu längre. Åren efter i Finland så fick du chansen att träna i USA. Hur kom den chansen upp? Och den chansen kom upp så att jag jobbade på en sportinstitut, Kuortane, och i den områden vi hade en Four Nations Cup för J18-landslaget. Jag var lite med i landslagsverksamheten då och Team USA var där på plats då och jag fick hjälpa dem lite under den veckan och fick bra kontakt med det gänget. Och lite senare det året fick jag åka till Ann Arbor, Detroit, Michigan, var Team USA har deras National Development Program, var alla J18 och U17 landslagsspelare är ihop hela året, tränar och spelar i juniorligan i USA. Och fick jobba lite med J18-landslaget där och se hur de jobbar, hur det funkar där. Och efter det tänkte jag att det skulle vara häftigt att ha ett eget lag också i USA och se hockeykulturen där på den synvinkeln. Och det var på den vägen jag fick den chansen. Vill du tillbaka dit någon gång? Ja, självklart det skulle vara häftigt att coacha där i USA och lite högre serie där, men nu är det inte så enkelt med familjen och allting, så att vi får se. Med din historia så måste du räknas som en av de mest erfarna tränarna i Hockeyallsvenskan. Om man tittar bara åren och säsongen som jag har jobbat som tränare så kanske det är så. Sen att jag har erfarenhet nu från fyra olika länder, det räknar jag som jättefördel. Man har fått se lite olika hockeykulturer och olika saker. Ja, vad har varit mest lärorikt? Mest lärorik år var kanske i USA. Det var jättehäftigt att se deras landslagsverksamhet och få jobba med storstjärnor där. Det är många som lirar i NHL just nu. Och det var jättelärorikt. Sen jag tycker året i Norge i Furuset var också lärorikt på det sättet att man fick se helt annorlunda ledarskap, krav och tackla norsk mötekultur mycket mer. Men jag tycker det förberedde mig jättebra till Sverige när jag visste lite hur det är. Du har varit tränare väldigt länge. Vad är din drivkraft? Jag älskar hockey. Även när jag är inte är på hallen och har lite fritid så jag tittar hockey. Tidigare jag brukade titta 200 hockeymatcher per år, olika nivåer. Jag älskar spelet själv. Jättehäftigt. Hockey är jättehäftig idrott med alla olika delar. Med fysbiten och mentalt biten och taktiska biten och individuella saker och hela den biten. Jag gillar att utveckla spelare. Jag får jättemycket energi när jag ser att mina spelare utvecklas och blir bättre som spelare.
Och jag tror mycket på det att kan vi utveckla spelare så då är vi bättre som ett lag också. Och då kan vi lyckas resultatmässigt. Så att ja, det är kanske det är grunden för det hela. Du säger att du drivs av att se spelare utvecklas. Förra året så tränade du J20. Vad är det för skillnad på typ av utveckling i juniorlaget kontra seniorlaget i år? Ja, med unga spelare man måste fokusera lite med det fysiska biten, utveckla dem på fysiska delen, styrka delen, bygga kroppen, alla de förutsättningar att de kan lyckas sen på seniornivå. Nu är det på seniornivå det är mest individuella taktik som kan utvecklas mest tror jag. Sen är det självklart lagtaktik och alla små detaljer som kan göra spelarna bättre. Vad för typ av taktiskt utvecklande kan du medföra nu när du är huvudtränare? Och nu den här säsongen har vi snackat mycket om puckkontroll, det att vi ville spela med pucken och just den individuella taktiska utvecklingen att spelarna börjar förstå när det är rätt tillfälle att släppa pucken, när det är rätt tillfälle att kanske vända hem eller när det är rätt tillfälle att kanske dumpa och sådana saker, eftersom ibland i hockey man måste ge pucken bort också att skapa någonting bra. Under de träningsmatcher vi har sett hittills i år till exempel så har det varit väldigt mycket puckinnehav från vår del. Vi vill inte släppa pucken, vi vill inte rensa utan vi vill behålla en egen zon till exempel och spela oss ur situationen. Ja, det vill vi. Det vill vi. Det är också spelarutvecklingssaker eftersom alla spelare vill vara kreativa, alla vill spela med pucken, alla säger att de vill utveckla sina offensiva kvaliteter och om de får inte spela med pucken, det är helt omöjligt att utveckla de delarna. Och därför, eftersom vi har ganska ont lag nu i Allsvenskan, vi har valt att vi vill utveckla spelare och då vill vi spela med stor puckinnehav och spelarna får spela med pucken och jo, ibland det blir någon felpass här och där, så är det. Men på längre sikt, jag tror att vi kommer att få jättemycket nytta av det. Och spelarna ska väl också känna att de får misslyckas så länge man utvecklas? Ja, eller vi brukar säga att man måste våga lyckas. Vågar man inte försöka någonting så då lyckas man aldrig. Sen att man misslyckas ibland på vägen, det är helt naturligt och det gör alla. Det gör även spelarna i NHL ibland, så att det är inget att vara rädd av, men man måste våga lyckas. Hur tänkte du när du fick frågan från Anders Gossi i våras om att ta över huvudansvaret? Ja, det var jättehäftig känsla och ja, det var stort. Det är en stor grej för mig. AIK är en anrik klubb med mycket histori och det har inte varit så jättemånga huvudtränare i Sverige som kommer från Finland eller utomlands överhuvudtaget när man tittar SHL och Allsvenskan. Så att på det sättet, det var jättestort. Och vi nämnde ju tidigare att det är många nya spelare i laget. Vad har varit det tuffaste med det med att få laget att bli så samspelt när man har så många nya? Ja, vi har 17 nya spelare i laget och när vi började säsongen 9 av dem var på tryout också. Så att det var lite speciellt i början och i det stora hela det svåraste har varit kanske att alla förstår våran vardag kravbild. Vad vill vi göra? Hur vill vi jobba? Vad är tuff träning och vad är lättare träning? Och sådana saker. Eftersom när det är 17 nya spelare som kommer från olika grupper, det är väldigt många olika synvinklar och erfarenheter och allt sånt. Och någon medeltuff träning kan mena att det är jättetufft för någon annan. Och i det stora hela, det var kanske det svåraste i början att hitta den förståelsen, att alla förstår vad vi gör och hur vi vill göra saker och hur vi vill träna. Och nya ledarstab är det också ju, med dig, Heino och Gossi. Hur fungerar det samarbetet? Jag tycker det fungerar bra. Heino
en har kommit in som ny målvaktstränare, har mycket, mycket erfarenhet som spelare tidigare, har mycket energi och en jättepositiv kille. Så att han har kommit bra in och tar hand om målvakter helt och hållet sen. Sen, vi har ju Gosse där till exempel som är sportchef men också assisterande tränare. Hur fungerar det? Ja, den frågan har jag fått ganska många gånger. Ja, det funkar bra. I början vi kanske letade efter egna roller och sånt, men nu är det tydligt så att jag är huvudtränare, Andres är assisterande tränare, det är jag som bestämmer hur vi gör saker och ting. Sen självklart vi diskuterar om allting som jag har alltid gjort med mina ledarstaben och det är inget konstigt med det. Men ja, jag tar sista beslutet och sen Anders får vara nöjd med det här på hallen och sånt. Och han har aldrig kört över mig, ingenting sånt. Så att här är det jag som bestämmer. Sen vi har väldigt öppen dialog med Anders hela tiden. Vi pratar varje dag och också utanför hallen och sånt. Och då vi har kanske lite mer dialog om större helhet och då är han kanske lite mer sportchef. Men här i vardagen, det samarbetet funkar jättebra. Hur delaktig har du varit i lagbygget i år? Och ganska delaktig skulle jag kunna säga. Andres är jätteduktig att hitta bra spelare. Även med de resurser som vi har nu. Han har hittat bra spelare och sånt. Sen vi alltid har en dialog också där att hur bra någon spelare skulle passa in och vilken roll han skulle kunna ta i laget. Så att i den dialogen har jag varit med varje kille. Du har ju kontrakt med klubben över 2 år. Vad hoppas du kunna bygga under tiden? Jag hoppas att under tiden i 2 år vi kan bygga en sånt lag som har verkligen chansen att gå upp till SHL. Det hoppas jag. Vi är kanske inte där just nu, men redan under det här året jag tror att får vi en rätt utveckling på många spelare och får vi allting att stämma så vi ska vara där på toppen och slå som topplaceringar i grundserien och gå allt riktigt väl så man vet aldrig hur länge det räcker. Och hur lång tid tar det för dig att, eller för laget att sätta det här spelet som ska vara vägvinnande? Den processen kommer att ta hela säsongen tror jag. Man vill vara som bäst någonstans februari, mars när det börjar gälla som mest. Det är också träningsmässigt och fysiologiskt. Vi kommer att träna hårt hela hösten för att få lite superkombinationskurva sen efter jul och vara som bäst i slutet av säsongen. Så att den processen tar hela säsongen. Och hur är det just nu i laget? Hur går tankarna inför premiären här? Vi börjar få skadespelare tillbaks. Robin Jakobsson är nu tillbaks. Johan Larsson är tillbaks idag. Spelar första träningsmatchen nu efter Västeråsmatchen när han blev lite skadad och sånt. Så att på det sättet det ser bra ut. En spelare som inte varit med på sistone det är ju målvakten Johannes Jönsson. Hur är det ställt med honom? Och Johannes har en underkroppsskada som har krånglat lite nu hela hösten och sånt. Och underkroppsskada är alltid krånglig med målvakter. Så är det ju. Och där vill man vara ganska säkert innan han kommer in och börjar köra med det 100%. Så att jag har inte fått senaste status nu från medical team. Men förhoppningsvis nästa vecka är Johannes också med. Och i hans ställe så har ju August Hedlund klivit fram och gjort det väldigt bra. Absolut. Agge har gjort det väldigt bra senaste matchen och har utvecklats mycket nu under hösten och en väldigt potentiell målvakt så att det kommer bli kul att se hur bra han kan bli. Vi har pratat lite om att man ska ge det här tid innan spelet sätter sig ordentligt, hur många nya spelare och så. Vad för typ av förväntningar tycker du att man kan ha på det här laget? Och nu i början
som jag sa, det kommer att bli felpass här och där och det är nytt för många och utan att spelare innan alla hittar sin roll och allting, det kommer att ta lite tid. Nu i början, vi har pratat mycket om det, att vi vill vara aggressiva, åka mycket krille, spela fartfull hockey och sådana saker. Så att det kan man förvänta nu i början. Sen när allting fungerar så då kommer det bli bra puckkontroll, mycket, mycket små passningar, hög pucktempo. Vi vill spela att vi har samlat femmo hela tiden så att ja, sådana saker. Vad ser du mest fram emot den här säsongen? Oj. Det kommer bli jättehäftigt att få spela här i Hovet. Jag ser jättemycket fram emot seriepremiär. Förhoppningsvis det blir slutsåld. Och det är mycket, mycket fans på läktare. Jag vet att AIK har grymma fans och det kommer bli jättehäftigt att spela här hemma. Det är kanske det största grejen vad man ser fram emot och vänta redan nu. Sen självklart i slutet av säsongen när playoffs och förhoppningsvis kval till SHL börjar. Så det är någonting vi siktar på i alla fall. Ser fram emot hela säsongen helt enkelt. Ja, så är det ju. Kanon Jose, du får tacka för mig och så får jag önska dig stort lycka till. Tack så hemskt mycket.